Tusen tack! God show, Magnus! Vi passar så med dem förstås! Vi tänkte så här, vi vill ju gärna stanna och uppfarta som med så många som möjligt av. Vi hoppas att ni inte drar hem direkt. Det finns grejer att köpa. Det finns ungdomar som har satt umgås med.